Hvis du tar vänsterhanden där, då tar du vänsterfängen istället. Och rätar upp honom så att han inte blir förböjd i halsen. Ja. När så ser det ut som halsen så åker högerbogen. Ja. Men tänk att du rakriktar fram den och så bålböjer för vänsterfängen. Och matar till sånt här. Gå till vänsterfängen. Gå, gå. Ja, ja. In med högerbogen. Få honom att ta vänsterfängen rätt. Där, på höjdsidan. Där, där. Du får lite ta ut i tygen och mata fram till sånt här. Gå, grabben, säger jag. Gå. Ja. Där har du lite stöd, va? Ja. Så att vi får bakbenen att liksom ta i. Så.